kan høre det, prøve det, prøve her, så kan jeg høre. Jeg kan høre, jeg lukker sig for. Lukker sig for, så der. Godmorgen, jeg lukker sig for. Godmorgen, jeg lukker sig for. Godmorgen, jeg lukker sig for. Her er det. Tre. Rosa igen. Ja, det är bara en grej. Rosa igen. Rosa. Det är rosa. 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 Fint. Sådär ja. Då är det på grund av 22. Nu ska jag börja sova, fast jag kan inte sova. Det är jobbigt. Jag får inte sova. Jag får sova sen. Sova sen. Sova. Senare.